Banaadir Cargo is a freight company based in Gothenburg. We provide a leading freight service to Somalia which is cost-effective and secure. We offer our customers in the Somali diaspora a shipping service to their home country where our customers can send goods as well as cars, white goods and furniture. With our service, our customers can feel secure that their goods arrive at their destinations. Mofadishu. We pride ourselves in providing port-to-port shipping to Somalia. Mahadsanid. Banaadir Cargo är ett fraktföretag baserat i Göteborg. Vi tillhandahåller en ledande frakttjänst till Somalia som är kostnadseffektiv och säker. Vi erbjuder våra kunder i den somaliska diasporan en frakttjänst till deras hemland där våra kunder kan skicka varor såväl som bilar, vitvaror och möbler. Med vår tjänst kan våra kunder känna sig säkra på att deras varor anländer till sina destinationer. Mofadishu. Vi är stolta över att tillhandahålla hamn-till-hamn-frakt till Somalia.